Lättlagat presenteras i samarbete med Svensk Fisk. Man ser att de var färska de här, ja? Ja, det är de. De är nypillade. Nypillade, ja. Hej och välkomna till Lättlagat med Anell och Mannerström som idag ska prata lite grann om soppa, räkor. Ja. Och hur man tar tillvara skal när man har haft en räkfest eller skaldjursfest, att man tar tillvara sina skal och kan man koka dagen efter eller man kan frysa in det så kan man göra en god soppa eller gryta. Men först ska ut och göra ett litet tillslag på stan. Ja, just det. Hejsan, har du lite fin lax och räkor? Färsk lax. Färsk lax, perfekt. Filé. En filébit, ja. Ja, vad säger du om den? Det ser alldeles utmärkt ut, ja. Så. Har vi den? Och så räkor till det. Färska räkor. Färska räkor. Två häckor ungefär, kan jag tänka mig. Så, där har vi färska räkor. Hur ser jag det? Du ser det på den långa spröten. Mm. Okej, okay. Jättebra. Den frysta så har den gått av. Så, men då tar jag två häckor där. Två häckor. Suveränt. Berätta lite för mig vad du ska göra för någonting med detta. Jag tänker då fräsa de här räkskalen med lite tomatpuré, lite grönsaker. Och sen så smaksätta med lite pernod. Och sen så tänker jag sila av den här fonden sen. Det är grunden i soppan. Och sen ska vi då ha laxtärningar i. Det är billiga färska laxtärningar. Det är billigt med lax. Smaksätta med lite dill, ytterligare lite pernod kanske. Runda av med lite mjölk, lite grädde så vi får lite rundhet i soppan. Då börjar du. Ja. Jag häller i det här. Och det här ska fräsa lite grann ordentligt. Man får ur. Det kan gott smaka lite brynt om den här grunden då till den här soppan. Lite tomatpuré. Och det ska också rosta ur lite grann så jag får fram en god smak på det. Och så i med löken. I med löken. Mm. Och vittvin ska du ha någonting av eller? Jag kan ta lite vittvin eftersom vi har vittvin framme. Ja. Men inte nu. Vi ska inte ännu. Ska låta det här fräsa lite grann först. Ja. Kan man ta in lite persiljeskälkar, lite dillskälkar. Har man lite morötter kan man skära ner små tärningar här med också. Så att man använder kanske lite selleri. Här kan man ju leka lite grann själv också. Men grunden är ju att man fräser räkskalen, tar på lök och tomatpuré, va? Tomatpuré. Mm. Okej, fint. Så häller vi på lite. Nu kan du hälla i vittvinet. Då häller jag i vittvinet. Cirka 10 centiliter tror jag blir lagom. 10 centiliter ska bli lagom här. Ja, då slår vi på det. Tack. Så där var 10 centiliter. Då ska det koka upp bara. Hur länge ska det koka nu? Du har jobbat i bar sen, för det var inga 10 centiliter. Det var 4, nej. En stor 4. Ja, stor 4, va? Så. Du får det här koka cirka 20 minuter ungefär. Det räcker om du får koka ur då. Sen så silar vi upp buljongen sedan. Så ja, Anders, nu har vi reducerat ner buljongen. Nu är den kraftig och god. Kan du peppra lite grann istället? Du reducerar. Tar jag lite grädde i det, va? Vi ska inte ta så mycket så vi retar på oss profeterna, utan vi tar lite lagom. Profeterna? Ja. Och så tar jag lite grann så här för att koka ur smaken på spriten här. Bara ha den goda. Så lägger jag i laxen. Du lägger i den nu alltså? Ja, den ska ju koka. Den kokar väldigt, väldigt fort alltså. I det här? Mm. Så den kan gott vara lite mjuk inuti också. Men du Leif, när jag ser att du kokar. Så det här vi lägger inte räkor också. Nej, det gör jag precis det sista. Räkor tål inte kokning överhuvudtaget. De blir väldigt tråkiga om man kokar dem för länge. Ska jag lägga lite mer salt eller? Ja, ytterst lite kan jag tänka mig. Lite sådär bara. Så kan du ta fram tallrikarna. Det ska jag göra. Det är inga dåliga tallrikar. Då har vi alltså kokat här en soppa på överblivna räkskal. De gamla hjälmarna. Just det, så som engelska stridshjälmar. Får vi lite god laxsmak också utav man känner pernodsmaken ju verkligen till. Ja, men det är gott. Då tar vi räkorna. Så bara vänder vi till det lite grann så här. För kokar räkor så blir de helt sega. Så. Detta är samma räkor du använder, alltså skalen till soppan av alltså. Ja, men det är ju inte nödvändigt utan det här är ju tänkt att det ska vara en produkt som man gör på överblivna räkskal eller andra skal. Kan man ta vad som helst. Det blir en hel del räkskal här, förstår jag. Ja, visst. Det luktar gott, va? Ja, det luktar fantastiskt. Men just det, jag tycker annars brukar man ju alltid koka, men att du kokar laxen i soppan är lite. Ja, men det är ju bra så man får den med den fina smaken, inte sant? Mm, och du får den smaken av lax också. Ja, visst. Så. Och så en liten kvist på där kanske. Skulle man haft en liten kvist på där? Ja, det var inte det här. Men det viktigaste med sån här god mat är att man äter medan det är varmt. Precis. Därför går vi till bords. Det är viktigare än kvisten.
Du, räkorna har ju nästan sugit upp smaken, men de har inte blivit så där tuggummi. Men det är, i och med att vi inte värmer dem för mycket, va? Man lägger räkorna det sista, då får de den här fina spänsten och fräschören som de har. Mm, men den spänsten har ju inte den här degen. Nej, men det sätter man i varmvatten en stund så blir det bra. Så reser den sig? Jajamän, det blir helt, blir så nyskuren. Det blir så nyskuren. Nyklippt. Du berättade i början av programmet om att man kunde använda andra skaldjur också. Ja, man kan använda sina kräftskal, sina räkor har vi redan gjort här. Och så har man hummer, krabba. Man ser till att man har rena, snygga skal bara. Och så kan man stoppa in dem i frysen och ta fram dem när man vill göra lite extra. Kan man göra, man vill inte heller göra soppa på det, man kan göra en sås på det. Mm. Och sen den här lilla kastet med pernol lyfter ju också upp där. Ja, sprit i mat är bra. Det lyfter. Det får jag säga. Man behöver inte bli full för det. Den här lilla aningssmaken här. Nej, man kan ju faktiskt, man behöver inte dricka all sprit, så man kan använda också i matlagning. Ja, och här går ju då här smaken kvar, men alkoholen försvinner ju. Perfekt. Så det här är nästan bättre att använda spriten. Tänk på det där hemma nu, att det är inte svårt att laga mat. Jag har sett på Leif. Leif tar de mest komplicerade råvarorna och gör det här enkelt och visar effektivt. Jag tycker verkligen att ni ska prova det här hemma i köket. Leif, vad blir nästa vecka? Det vet vi inte. Det vet vi inte. Vi får se vad vi hittar i frysen. Se vad vi hittar i frysen. Ja. Tills nästa vecka. Ha det bra. Så ses vi då. Lättlagat presenterades i samarbete med Svensk Fisk.